YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Söndag, reagerar dags och what the fuck moments från Faiz. Jag älskar de här videorna, jag hoppas ni gör det också. Innan vi drar igång, tum upp videon direkt. Gör ni inte redan det, prenumerera på ringklockan. Vi har fått in massa nya tittare de senaste veckorna och det är svinkul. Gillar ni mig, gillar ni min kanal och vill stötta mig och fortsätta göra det här, använd jättegärna Kevster_Creator om ni inte redan gör det. För nu är det varannan vecka, bara skriv in i item shop så blir jag skittacksam. Kolla färdigt på videon så kör vi rakt till videon. Nu. Okej, okay, Spoderman. Lebegge, vad gör han för sjukt nu då? Och han tar den i luften. Oh! Hade jag dragit den? Oh my god. Den var sjuk. Oj. Han körde hela. GG, okej. Action Man Sack, och vad gör han nu då? Åh, i luften! Det var sjuk! Oj, follow match. Spiderman då. Oj, nyllet. Rakt i facet. Som Kevin skulle säga. Get up. This is the power of EI Genesis with the 5 gifted swords. Oh my god. Oh, Spiderman. You are lucky. Oh, detta borde vi fan spela in. Detta var riktigt kul. Det borde vi fan spela. Vad heter den leken? Han, det har followers. Okej. Åh, he built on the door. Nej, han tar han. Vad sjuk. Aj, nej, de bara lägg av. Den var nice som fan. Den var riktigt nice. Oh yeah, I see it. Oh, shoot him out of the air. Oh my god. Han kommer pumpa nu. Nej, han har ingen pump. Jo, han. Den var clean som fan, den var riktigt clean. Okej, bysik, då var jag han. Nej, Falmers. Det där är så tiltande. Oh, nej. Och han springer, han har peppar eller? Oh, vad clean den var, eller? Den var snygg som fan. Okej. Oj, hon är i tornadon. Hello there. Nej, han satte sig på... han satte sig på hennes ATV. Oh my god. Den var sjuk. Det kanske sån här på det. Nej, Frigård, för fan! Hon är Twitch. Hon är Twitch-streamer. Jävla sköning. Okej. Fall damage. What? Va? Okej. Blake, det var jag andra. Åh nej. Träden var bra att använda. Okej, Nicky. De är så sjuka. Persolko. Och kurva. Alldeles så chef. Jag pierdol idé. Nej. Han blir skitförbannad. Nej, lägg av. Han tar farmers. Såja! De här videorna är så jävla roliga. Target approaching from the north. Jävla kam. No, tak budeme muset to, no. Tady. Nej. Why you bullying me? That's so sad. Follow match. No. Alla tar så mycket follow match denna säsongen. Inget ljud eller? Han har inget ljud. Konstigt. Han är seriös. Okej, han måste fixa sitt ljud i alla fall. Kolla match. Where are you going? Okej, Xad, Xuder. Åh, vad är det för skin? Vad gör han nu då? Falmers igen eller? Nej, jag tar få det på video! Åh, vad snygg! Och den där var riktigt snygg. Åh, han är kung. Han börjar brinna nu. Dude, let me go. Dude, let me go. Oh my god, bro. Oh, he has a glitch. Okej, jag vänder. Ah, det sker mig så bra. Fanning. Oh, nossa! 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 Så snyggt var inte det, eller? Han bygger skybase sköningen. Oh. Easy. Clean. Oh no. Yeah. Another keg, another keg. This here. He doesn't have it. No. Nah, don't look. What are you doing? Alla dör inne. The noise just keeps repeating. Okej, Remzoa. Han tar fall, men jag lovar. Nie, muszę jumpa. Ka pierwszy będę. Jag säger det. Jag visste att du inte var Loach. Okej, vi gör den här killen nu. Not with only a sniper. Han är osynlig, nej. No, clip that, clip that. Oh shit. Hey! Jerry! Åh, Jerry, fan kommentera Dullarm, men fan. Alltså, jag kan inte! Jävla gött. Alla som hade followers hela tiden denna säsongen, alltså. Kung Jerry. Oj, han ska gå upp i tornadon. I'm still skiing, look. I'm skiing in a tornado. Sällan bra redigerat. Han dör nu. Oh, it pulled me down. What happened there? I think I'm gonna be sick. This is extreme storm hunting right here. Look at this. Look at this. Holy crap. When is it gonna end, Robbie? It's gonna be the thumbnail for sure. I'm skiing in the storm, bro. Can't even see the shark anymore. Oh, we got disconnected. Ah, shit. That was great. All right, Cone. Hey, tar han i bilen nu, eller? Uh-oh. I knocked a guy! I knocked a guy! 20, 40, 60, 80, crack, 20 right, 40 right. Snyggt som fan. Use. Aho. Hitmap. Jag småtov. Asitemze. Ut då, ut då. Vad gör han? Stupid. Incoming. Där. Skjuter bara i luften. Oj. Is happening. What is this? Såna sköna buggar, dude, det är helt sjukt. Dude. Åh, jävlar. Vi ska kolla nu. Mr. Dean Genie. Wow. Oh. I just sniped. Oh my god. Den var sjuk. Cypher, vad gör han nu då? Hello there. Oh, ass. I just did something dirty. Den var riktigt nice. Are you kidding me? Han dödade valda, vet du. Åh, Caraca! How the fuck? Okay. See, able to... Ew. My aim not it there. We're good though. I need some meds. I just got knocked. Han blir påkörd. Okej, vi ska se. De tog varandra så illa. Så illa och dödade varandra. Okej, Archangel. Вот это я ждал. Чуть еще левее. Вот чего. Oh, han dog två. Shit, vad nice. Det var riktigt nice. Bra kombo alltså. Han blir snipad i huvudet nu. Nej, han måste heala alltså. Två också, fy fan. A tua madre quella svolazzona! Quello lì svolazzava così, mio cane! Quella sta svolazzando! Okej, Somerset. Thank you. Nope. Så jävla jobbigt. Åh. Oh, den har turnering. Bakle, on s'attend, ok? Bakle. Surprise, mother... Nej. Let's go, la champistrade. Gå och faire les verts. Gå faire les verts à 3. Dör de nu, eller? On reste comme ça, que c'est météré. Why are you bullying me? Så jävla trolliga. Det är hans grej det där alltså. Det där är hans grej. Spiderman. Ta Spiderman. Vad gör du? Han dör Falmers nu. Я так сделал, я вот так вот прыгнул на мучпад, приземлился и умер. Бочка сломалась, и я умер. А я был в скеле бочки, типа. Okej. Ey, vilken jävla kamera han kör, eller? Det var nice. Ooh, that was nice. That one nice. Träden. Så jävla roligt. Heavy Cookie dör follow match. Oh no. It's only a game. Gilla Maru, okej. Target neutralized. Oh, vad nasty snipe, eller? Han ska försöka få honom flyga iväg. Gör vi så afton? Vad är vamsha? Hur många gånger ska jag försöka? Ja, med det två. Nu dör. Jag hade blivit så tilt om det där hände alltså. Oh, watch your camera. Watch your camera. No. You hit me. Are you dead? Nope. Bruh. Hans polare dödade han. Perfect tilt, okej. Okay. He can't do anything except for stand there. You're gonna have to hit it or quit it, my friend. Yeah. Oh my god! Sjukt, jag har aldrig satt en sån. I think about it every... What the... Han sitter och sjunger också så jävla bra. Det är ju helt sjukt. Okej, power. Han kommer kasta i epska. How stupid can you be? Nej, bonus twist. Det är de från TikTok. What happened? You just fell? Did you just fall? Oh, you bombed yourself. You're done. Ba. Matt, I'm gonna die. Det där är borta, tror jag. Ja, det där är borta. Tango down. Alright, vi ska se. Oh, Adrička. Dostal, musí úplně málo. Fall damage. Taky, musí dobít, podle mě. Ty vole! No tak to ne. Där var det slut, YouTube. Kommentera vad ni tyckte. Glöm inte att gilla om ni inte redan gjort och prenumerera allt det där. Ha en grym vecka nu när ni ser på det här söndag. Njut av den och köta på i skolan och på jobbet sen. Vi hörs allihopa, grymma ni. Bye bye!